Det finns gott om fiskar i havet, brorsan. Du kommer hitta någon. Men vad fan är det, säg det igen. Fan, ska du dricka den där slabbet för? Är du bög eller? Kan du fixa bira till brorsan bara? Jag lägger upp det på min lön. Du och jag måste fortsätta jobba. Men lägg upp någon snygging så kommer du må bättre. Alltså, jag säger bara att du missar världens chanser, okej? Okay? Du måste boka typ en månad i förväg. Alltså prata med restaurangägaren om det här är så himla viktigt. För jag kan liksom inte... Helvete! Ursäkta, skulle du kunna hjälpa oss med vår beställning där borta? Maja, kan du hjälpa mig att torka upp här? Hoppas inte vi stör det. Nej. Inte alls. Fan, jag behöver något att dricka nu. Får de servera mig med frågor riktigt snällt? Du kan ta minnen där annars. Ska jag ta den? Nej, jag gillar inte smaken så mycket. Ha det. Tack så. Noel. Hej. Sam. Jobbig kväll eller? Ja. Jag hade en pulsdate som gick lite sådär. Ja. Catfish. Nej, det funkar bara inte. Det var min skratt igen. Ditt skratt? Blev det inget för ditt? Det är skitbra. Om de inte kan uppskatta dig för ditt skratt så är de fan inte för... Då är de inte värda dig. Okej? Okay. Spelar du band? Ja. Yep. Jag är faktiskt på turné just nu. Hade en spelning igår kväll och sådär, men... Får vi se om det blir någonting nu innan vi åker på söndag. Hallå? Jag kommer så fort jag kan, okej? Okej. Vad hände? Jag behöver dra. Men du, vad är ditt efternamn? Martinsson. Så, har du gillat tillbaka sen? Du, jag och grabbarna ska ut ikväll. Vill du haka på? Nej. Jag ska på en dejt faktiskt. Dejt och grejer? Oj, oj, oj. Nice. Brudarna har bara rullat på. Ja, är det någon gott tjej du ska ut med eller vem är det? Hon är gitarrist i ett punkband. Nice. Ja, då säger jag din inspiration. Men vet du vad? Ta med henne till Hassan ikväll så kan jag bjuda på lite rabatt. Det var hon som bjöd ut mig. Jag vet inte vart vi ska liksom, men det skulle nog vara dyrt tror jag. Nej, med fet plånbok. Vet du vad? Jag går och hämtar min skinnjacka. Alla punkare behöver läder. Thank you.
du har klätt upp det, ser jag. Är för mycket? Nej, nej, nej. Det var inte riktigt det jag. Vad förväntar du då? Jag vet inte riktigt vad det. Jag skojar. Mm. Har bilen här eller hur tar vi oss till? Nej, så ni bussen står parkerad här nere på parkeringen mot hörnet. Vi behöver inte den. Hur så? Vi är redan här. Du vet Hassel, där vi träffades igår. Ja. Jag måste bara dra på två. Sure. Vi ska dra någon annanstans. Så jag fattar inte. Vadå? Jag fattar inte hur någon inte skulle kunna älska ditt skratt. Mm. Du vet, folk vill inte få ögon på sig. Känns som du har träffat fel folk. Det är inte så lätt. Visst. Men sen, jag har föräldrar som ringde en exorcist när jag berättade om mitt punkband. Och jag spelar fortfarande. Det känns bara som att alla förväntat sig olika saker från mig. Och om inte så var de borta en vecka senare. Allt liksom bara smält ihop till slut. Utan att någon egentligen bad om det. Det var aldrig Sam utan bara någon som såg ut som Sam. Är Sam här nu? Släpp mig! Kan du bara gå, Noel? Va? Kan du bara gå? Men sen, du kan... Bara dra!
Sam. Min kollega hittade min skinnjacka på restaurangen. Vet du hur den hamnade? Sam, jag är inte arg på dig om du tror det. Snälla Sam, jag vill veta hur du mår. Du säger det, men du menar inte. Vad menar du? Är du bög eller? Brydde du dig när du sa det? Men du har inte sagt vad du vill ha. Det kanske vi inte vet. Men jag gör det nu. Men han kommer inte tillbaka. Har jag lagt en sån press på dig? Kan du inte bara smsa honom eller något? Jag vet inte om Noel vill svara på den som kastade ut honom. Va? Men du har ju fått napp. Du kan inte bara låta fisklinan gå av. Jag fattar. Jag fattar att jag inte har lyssnat på dig och att jag tvingade dessa tankar på dig. Och jag ska vara ärlig. Jag förstår inte. Men jag älskar inte dig mindre för det. Förlåt. För att jag fick dig tro det. Vänta, vänta! Är det Noel? Vad fan är du? Jag är Sams brorsa. Han är på väg in. Han är där borta. Jag ville bara... Förlåt för att jag sparkade ut dig. Jag skulle inte bara ha börjat röra dig sådär. Jag skulle ha frågat först. Det är lugnt. Samma här. Vill du fortsätta här med dig och mig? Men får jag se dig igen? Vi kan ju fortsätta snacka via Pols så kommer jag tillbaks så fort turnén äter. Du. Får jag fråga en sista sak innan jag drar? Vadå? Får jag kyssa dig?